Hallå, välkommen till ny video. Vi har stannat här längs vägen för att Tim Rynkeby snart kommer cyklandes förbi. Och jag tyckte det kunde vara kul att heja på dem och filma dem såklart. Min pappa, han kör ju ett sån här ledmotorcykel eller vad man ska säga för dem. Och de har precis haft sin runda runt om södra Sverige, alltså Skåne, Småland typ, i förmån för barncancer. Istället för att cykla till Paris som de brukar göra varje år. Men i år har de cyklat 100 mil i Sverige istället. Så vi tänkte då kan vi bara stanna till här längs vägen och heja på dem när de kommer cyklande. De är på väg från Markaryd tillbaka till Helsingborg nu. Heja Tim Rynkeby! Oj, kolla vad många de är. Var det roligt, Gila? Ja! Hallå till en ny Birket-video! Hoppas allting är jättebra med alla som tittar. Det är bra med oss. Bella har varit lite snuvig. Och vi andra har inte blivit sjuka ännu. Så vi får hoppas att vi klarar oss från hennes lilla förkylning. Det har gått några dagar nu som vi filmar. Det har varit skitdåligt väder. Och jag fattar inte, det är juli månad. Och det är bara mulet. Regnigt, blåsigt. Helt hemskt väder alltså. Och hela mitt sommarlov bara regnar bort. Ja. Jättetråkigt väder att vara ute i för Pontus när han ska måla och så här. Så han har haft någon dags paus. Vi har varit på jänkerunda. Igår söndag så höll vi också paus. Så att jag var här uppe och fixade med djuren och hästarna och kollade till gården och så här. Jag tänkte att jag skulle göra en stallvlogg någon dag nu. Och uppdatera om hur det går med hästarna. Då har ju varit halt. Så jag tänkte att jag skulle visa lite kring henne och hennes hovar. Och när jag börjar och longera igång henne lite försiktigt. Jag ska ut en barfotavarkare som ska kolla över hennes hovar då. För att hon kommer gå barfota från och med nu med boots då. Så att, det blir en video sen då. Vi har även fixat nytt hus, bur, till kyllingarna. Vi ska starta kläckaren. Jag har fått ihop 7 ägg. De hinner ju döda alla jävla ägg innan jag hinner plocka in dem. Så 7 ägg har jag fått ihop. Det får väl räcka till att köra igång. Så vi får en omgång till. Därför fick jag göra en ny bur till de som växer upp nu. Jag tänkte jag kunde visa, jag får typ stå och reta dem just nu. Våra hönor är otroligt sociala. Så att de är med oss överallt. Var vi än är så är hönorna och typen där. Och nu så är typen och tittar in oss med kyllingarna och undrar vad det är för några konstiga grejer. Det ska bli roligt också att se om det ens är några hönor. För när man tittar på dem så bara, nej, det är typer allihopa. Men några hönor hoppas jag det är i alla fall. Han vill ha deras smulor de har skickat ut från buren. Här är småttingarna som växer som bara den. Det kan bli tomat. Det är roligt. Denna tror jag att det är en tupp, för den är väldigt stor sån där framme. Mm. Men det är inte bara därför, utan det är även för att den är så där lite högrest ju. Ja. Den är väldigt, går väldigt högt med huvudet. Men man ser ju inte könet ännu på ett par veckor till. Mm. Oj, oj, oj. Och denna tror vi att det är en höna. Mm. Så. Hoppas det i alla fall, för den enda svarta. Ja, och den är skitsnygg och den har grova ben, så det kan vara en typ också, ja. Väldigt grova fötter. Men det kan ju vara en sån ras också som gör att de har grova fötter. Ja, precis. Aj, aj, aj. Nu vill den inte mer.
Är det du som är kycklingtjejen? Japp. Går det bra? Nej. Jag har fått lägga det så och bara äta det med fingrarna. Mm. Men det är gott med sås. Ja. Gott med bröd. Mm. Äntligen har jag fått tömt den här hörnan. Det tog sin lilla stund. Men det är inte så lätt just nu med Bella. För hon, vet, hon behöver så mycket underhåll. Så att när man väl gör någonting. Då blir man bara avbruten hela tiden. Så man tappar liksom stinget. Man vill ju kunna komma in i sitt arbetsflow. Och det är svårt med henne. Men nu har hon varit nöjd i sängen med Millan ett tag. Så jag har äntligen fått tömt här. Och så har jag lagt ut de pallarna som var lediga. Hon sen använder de andra att stå på där. Så att de som är lediga har lagt ut. Och där ska jag flytta veden. Så all den veden som ligger där. Ska dit. Hur går det för dig? Bra. Tätt på ena sidan i alla fall. Mm. Nice. Halvtätt på andra, jag behöver en plåt till. Ja. Annars går det bra. Mm. Och du har målat huset idag också? Japp. Det blir så jäkla snyggt. Ja, det blir det. Jag är skitnöjd med den färgen. Ja, verkligen. Det blir jättefint. Mm. Välkommen till en ny dag. Idag är jag så sjukt trött och sleden. Inte för att jag festar och lever ungdom utan för att jag sover bara lite mindre än vanligt. Då blir jag helt slut. Känns som man är typ 70 eller någonting. Poddsen var duktig och ställde klockan i morse. Och åkte till gården direkt vid typ 8 eller något sånt. Och så kom jag och tjejerna vid 10 och då hade vi varit uppe och käkat frukost. Och sen körde vi inom affären och sen så körde vi upp om min pappas katt, för jag passar den nu. Plus att jag körde en runda och somnade Bella i bilen för att jag har glömt vagnen, för den ligger i Cadillacen sen var på enkrunda. Vad händer nu? Nej men. Vad händer? Vad är det för lite min? Va? Vad säger du nu då? Min pumpa! Pampar du på syran? I alla fall, så att Pontus han har satt, vad heter de där inne, smygar? Ja. Han har satt smygar idag på dessa fönstren här inne. Han satt bläcken sist. Och nu ska jag hjälpa han lite stund. Ni hör ju redan hur bra det verkar gå, va? Den lilla där är ju redan missnöjd innan jag ens har hinnit börja. Men slår hon sig nu så? Ja. Hon du lille. Väl. Slår du dig? Jo. Du kan väl vara nöjd medan jag pratar färdigt i alla fall. Ja. Pampis? Pampis? Hela. Åh, Pampis. Får jag en pis? Får jag en pis? Ja! Yeah! Var var vi? Jag ska hjälpa han att måla. Så att han har satt upp här till mig förberett min lilla hjälpstation ute. För att det torkar snabbare ute ju. Så då tyckte han att jag hellre skulle stå ute än inne i stallet. Så nu ska jag måla lite. Medan han målar smygarna. Och en liten slurk kaffe innan jag börjar.
Då fick vi avbryta direkt och köra hem. Varför? För att mitt öring har trillat av. Ja. Och vi hittar inte det. Nej, hon har ju lekt där bland nallarna så hon har fått öringe som trillade av. Så att vi måste hämta ett annat örhänge. Vi hittar inte det, så därför måste vi stoppa in någonting så att det inte växer igen hålet. Hon har inte haft det så länge, så att vi får köra hem. Du kör hit sen igen. Pontus har jagat iväg hönorna från hundens mat. De ska bara äta upp Pilas mat. De kommer gå upp där också. Kolla, kommer de igen? Hopplöst. Jäkla hönor. Nu äter hon. Det är bra. Hela. Yeah. Jag och Bella har varit klippt lite gräs. För istället, vi har ju ingen puts, betesputs. Nej, och det växer upp en massa konstiga växter nu i hela den ena hagen. Plus en massa smörblommor i den andra. Så att jag tänkte, då kan jag klippa gräset. För då smular det också sönder det, så det kan liksom göda lite istället för att döda det. Och där har även kommit allsikeklöver i hagen. Och det vill jag ha väck, så att jag ska klippa det och sen ska bespruta det. Förhoppningsvis kan det dö. För jag vill ju inte ha hästarna på det, så annars måste jag ju stängsla bort det. Det är lite tråkigt. Men så dog den för att inte bensin. Och när jag kom tillbaka nu så sa Millan att hönan var till husvagnen. Kolla där min säng. En höneskit. De har alltså varit in och bajsat här. Och här ser jag nu, där också bajs. Det är fräscht med hönor i sängen. Går det bra idag? Ja, det gör det. Mm. Tycker jag. Det är en massa småpill. Mm, gör det som du tänkte dig. Ja. Yeah. Gud. Det är snyggt. Och som jag sa innan så blev det nästan ännu, alltså vi gillar ju snickarglädjen och tyckte det blev skitsnyggt på framsidan. Men det blev nästan ännu snyggare på dessa fönsterna som var fyrkantiga. Ja, yeah, det blev det. Det blev mer symmetriskt på något sätt, eller så här. Jag gillar det ännu mer på den sidan. Och återigen, jag bara älskar färgerna. Skitsnygga är de. Ja, de passar bra ihop. Mm, och det passar så himla bra in på gården. Ja, faktiskt. Jättesnyggt. Tanken är ju sen att stallet, eller jag ska måla stallet, men där är ju redan falu-rågrut. Jag tänkte på falu-rågrut nu. Det vill säga falu-rödfärg, så blir det falu-rågrut. Men jag menar, falu-rödfärg är redan målat med det på stallet. Så att jag får måla med det igen. Men vi ska sätta den gula, eller beige vi har på huset. Vi sätter som detalj runt fönsterna och där uppe och dörr och portar.
ska också vara beige. Så att det matchar med huset. Och detsamma blir ju på, om vi väl tar tag i det i framtiden och gör garage där, så blir det ju också som stallet typ. I färger väl. Så att man matchar allt. Det blir tvärtom gentemot huset. Ja precis, tvärt mot. Jag har tänkt att jag ska börja måla om snart. För att innan jag börjar ta upp för mycket ved där, så måste jag måla på väggen innanför. Annars ska jag behöva flytta veden för att måla. Men jag vill gärna göra det när jag inte har Rebella. Och jag har ju henne liksom dygnet runt. Så att jag väntar på a little lonely time. Så att jag kan ta tag i lite sådana grejer. Det är skitstörigt att måla annars när man har henne och måste avbryta hela tiden. Så att det är skönt att göra när man är själv. Men ja. Annars så. Vet jag inte riktigt vad jag ska säga och berätta. Vi har fortfarande inte vädret på vår sida. Vi väntar fortfarande på lite finare väder. Än det har varit nu. Det har varit jättetråkigt väder. Men Pontusen fick igång lite flow nu senaste dagarna. Så nu har vattnet kört rätt mycket. Jag håller. Bip, bip. I den bräden eller innanför? Störigt. Skulle jag också kunna berätta att grunden, vi har funderat på vilken färg den ska ha. Det enda han kommer göra där är att pilla bort den gamla putsen utanpå och sen putsa om och måla om. Så att vi antingen kommer vi sätta svart eller så kommer vi se om vi hittar någon liknande röd. Men något av det blir det nog. Jag tycker inte om brun grund, jag tycker inte om grå grund. Det skulle vara någon beige i så fall, men det är snyggare att ha en lite mörkare vinröd eller något sånt. Vi tänker ju lite så att nu när det är varmare väder så ska han ju bli färdig på utsidan. Så att när det väl börjar bli lite svalare, då ska han gå in och börja på insidan och då ska liksom utsidan vara klar. Och då är tanken att när han väl blir klar med utsidan, om han har mer tid innan han börjar jobba, så ska han gå på och göra uteplats. För att det kan alltid vara skönt att ha den färdig, så kan man ha liksom utemöbler där och man kan kanske sätta upp någon sån här paviljong eller någonting som man har att sitta även när det är lite sämre väder. Så att det blir nog nästa projekt. Annars är det ju att fixa portarna. De ska ju göras om på stallet, portarna, och dörren ska göras om så att det blir tätt. Och så ska vi bygga igen väggen i den ena boxen. Så det är väl också ett projekt som i så fall kan tas nu när det är skönt väder. För annars i övrigt så är ju stallet typ färdigt. Jag ska ju ha, alltså det ska ju göra sadelkammaren på ovanvåningen och lite så här. Men det är ju liksom min broska. Nu är det i alla fall, så jag kan ha hästarna där. Och det är det viktigaste. Så att, Men antagligen blir det då uteplatsen. Och sen portarna. Sen får vi se när han väl börjar jobba. Hur snabbt det går då. För då kommer han ju vara rätt så trött på helgerna. Plus att du kommer väl jobba var fjärde helg? Ja. Ja. Men då är du ledig någon dag på veckan? Ja. Det är ändå skönt. Så får vi hoppas att han inte kör slut på sig helt. För då får han sluta jobba igen, eller hur? Nej. Det är mycket viktigare att jobba på huset än att jobba och dra in pengar. Det är liksom... Pff, nej. 10 ungar till så får vi en heltidsinkomst. Med på det? Ja. 10 barn. 10 barn samtidigt som man ska jobba och renovera. Nej, men det var i alla fall allt vi hade för denna videon. Så hoppas jag att ni tyckte det var lika bra som det brukar vara. Och att ni trycker tummen upp för att stötta. Och glöm inte att vi fortfarande har en tävling på Instagram. Så gå in och kolla in den om ni inte redan har gjort det. Så får ni ha det gott. Tja. Hejdå.